omvärldsläget har ändrats och framförallt det som händer i Ukraina, så känns min befattning mer aktuell än någonsin. Det känns som att jag är på helt rätt plats i rätt tid. En officer, det är en chef och en ledare som är med och utvecklar och leder personal och materiel. Och i de värsta fall även leda i strid. I min roll som mentor så påverkar jag framtidens officerare otroligt mycket. Och få vara med och forma dem och göra dem till bra ledare. Både i Försvarsmakten men också mot och med hela civilsamhället. Jag har utvecklats otroligt mycket som ledare under min tid i Försvarsmakten. Från att gått och vara väldigt nervös och skoja bort väldigt mycket, så har jag blivit mycket mer seriös och tydlig. Och oavsett vilket arbetslag jag har hamnat i Försvarsmakten, så blir det alltid en väldigt familjär känsla. Jag heter Josefin och jag jobbar som officer i Försvarsmakten.